trots att det är sommartemperaturer så är det liksom sån höstförkylningsvibb här borta. Så det är bra att vi står med lite avstånd. Jag kände också det. Niklas och Emma. Jag mår mycket bättre än vad jag låter. Hörrni, det har varit modevecka. Ja. Hur har den varit om ni bara kikar på liksom, om ni ska sammanfatta hela Stockholm Fashion Week som det heter? Ja, men vi har sett väldigt mycket up and coming designers. Mm. Vi har ju saknat lite de här mer etablerade svenska modevarumärkena som faktiskt ger lite tyngd till veckan ändå. Å andra sidan har vi fått sett väldigt mycket kreativ design från lite yngre designers som inte är rädda för att ta ut svängarna. Så det har också varit väldigt roligt. Men jag kan säga lite grann kanske, dels när man säger att det finns en tyngd och det finns de kanske lite större varumärkena som man kanske tror ska visa utomlands men inte i Sverige av olika anledningar. Men jag kan också sakna ett hållbarhetstänk. Samtidigt så finns det ju, givetvis så här, ska ju också modeveckan vara sprudlande, lekfull, kreativ. Men vi ska inspireras. Så att där, det har vi fått sett. Mm. Men nu blir jag lite förvånad, för jag tycker tidigare år så har ni pratat om att wow, man märker verkligen att modebranschen har tagit till sig hållbarhetstanken. Plus att de stora brukar väl vara med? Jag tror så här att hållbarhetstanken finns, absolut. Men jag kan tycka att och vi ska fortsätta prata om det. Vi ska verkligen som modebransch i stort, verkligen. Vi behöver en stor, stor förändring, och det gör man också. Men jag tror att jag saknade ändå lite grann det på catwalken. Ja, det fanns inte riktigt med i år. Bakläxa till nästa år kanske. Ja. Men hörni, vad var den stora happening då? Det är alltid någonting som sticker ut. Ja, men det är det. Jag tycker vi började prata om Camilla Thulin. Ja. För att, jag menar, jag fick ändå gåshud när Sara Danius öppnar visningen i klädd en knytblus. Vi minns ju alla i våras. Knytblusen är ju väldigt förknippat med Sara Danius. Det blev ju också en hashtag. Som en symbol för kvinnokamp. Så att det tyckte jag var väldigt häftigt. Och som vi ser här, det är modeller som Eva Fröling, Dominika Peczynski, välkända kvinnor. Men också kvinnor i alla åldrar och i alla former. Så det tycker jag är väldigt bra. Det är ändå vanliga svenska kvinnor som ska bära de här plaggen sen. Så det tycker jag var väldigt roligt att se. Och sen ska vi också komma ihåg att när det gäller Camilla Thulin så är det ju ett väldigt fint hantverk som ligger bakom det här också. Men vad roligt att få se lite andra, att inte alla är liksom 14 och det år blev gamla och verkligen 180 centimeter och 30 kilo. Ja, alltså, precis. Kul. Och det blev verkligen stående ovationer. Publiken vägrade sluta klappa, så Camilla fick ju gå ut en andra gång med alla sina modeller. Vet du vad, Emma? Jag får gås ut igen. Ja, nu. För att det här var ju som att när man är på teater så blir folk inklappade igen. Mm. Och det var ju också dramatiskt. Det var också, precis som Emma är inne på, det var när politik och mode möts. Mm. Och det var ett statement och modebranschen omfamnade det här. Så att det här var ju absolut årets snackis på modeveckan. Mm. Det får man absolut säga. Och sen hade vi en annan snackis också. Selam Fasahajen. Mm. Men en väldigt ny. Och det var ju egentligen startskottet bara egentligen på NK-galan som var i tisdags. Mm. Där vi också premierade. Här ser vi ju Selam Fasahajen, den fantastiska artisten som på NK-galan nu faktiskt tog Sabina Dumba. Här ser vi samma sak. Det är mångfald på catwalken. Här ser vi just det här. Lekfulla, det kreativa, det galna, det som ska inspirera oss. Kanske inte det gemene man går och köper, men catwalken ska också vara precis det. Och det tycker jag att vi fick se i år. Att inte bara är saker som går att köpa i butiker, utan det här är kanske mer för artister, det ska inspireras och det ska verkligen vara något som verkligen är lekfullt. Men förlåt, säger jag namnet på designen? Selam Fasahajen. Och det är väldigt roligt också att det var mångfald vad gäller åldrar, kroppar, men även hudfärg. Verkligen, för första gången på väldigt länge. Och det tycker jag känns superspännande. Men inte som en sagt, dag för tidigt, eller nej, hur? Och sen Bosei tycker jag också, som på NK-galan också gjorde ett, blev också stor snackis, där hon också tog emot sitt pris som årets stilikon, men också sa till modebranschen så här, vi måste titta på mångfald. Vi måste ha större storlekar, mindre storlekar. Vi måste också titta på hudton. Det tycker jag är spännande. Vad kul. Det är man nyfiken på. Vad mer? Var går vi nu? Sen hade vi lite mer välkänt varumärke. Precis, By Malina. Nej, förlåt. Nu kommer Stand här, ser jag istället. Stand, Emma, en väldigt sådär, lite hypad svensk designer som även fått lite genomslag sådär, internationellt. Med väldigt mycket fina och här kommer nu By Malina rullandes. Precis. Och då ser vi så här, från det Emma är inne på som är kappor. Här ser vi det lekfulla. Här var temat Miami. Mm. Och det ser vi ju här. Det är alltså, och vi tittar ju på vår sommar nästa år. Det får man inte glömma heller. Precis, men på By Malina ska jag säga, de gjorde både och. De visade både hösten först. Som en sån här See Now By Now kollektion. Som har blivit väldigt poppis även från internationella modehus. Och sen så visar de även våren.
Så först fick vi se hösten som släpptes samma dag. Ja. Så då kan man gå och handla de plaggen i butik. Sen efter det så fick vi se vårkollektionen. Då ser vi bland annat den där gula klänningen. Som, precis som jag står vid. Precis, som då kommer från våren. Och By Malina är ju en designer som man tänker på liksom svensk design. Den här skandinaviska minimalismen. Men här är det väldigt mycket färg, det är mycket mönster. Det är kvinnligt, markerade midjor, volanger. Det är väldigt härligt att se. Hon gör det väldigt, väldigt bra tycker jag. Och så såg vi bland annat Filippa K. som är, kan man säga, en helt på andra hållet. Ja. Som verkligen är det avskalade, det är det klassiska skandinaviska, det är rena och kanske något som också är egentligen lite mer hållbart. Mm. Men, och det funkar ju också i flera år och funkar också för vem som helst. Filippa liksom. K har ju också jobbat otroligt mycket med sitt hållbarhetsarbete och även när man går in på deras webbshop så blir man ju guidad till att göra smarta val som också ska hålla över tid, vilket jag tycker är fantastiskt. Men får jag fråga en sak? Jag tyckte jag såg flera i den här färgen. Alltså, gult har ju varit och är ju en så här, men är det någon slags trendfärg? Bra spottat, Tine! Vadå, var det dumt? Nej, verkligen inte. Och vi kommer se ännu mer av den. Den är ganska svårburen. Gult är som bekant inte fult. Nej, jag tycker att det är super. Jag tror helt enkelt att det gäller att hitta den rätta gula tonen. Ja. En varm gul ton eller en kall gul ton. Jag tror att det finns ändå en gul nyans för alla. Mm. En grej till som jag också var en snackis, det var ju att det, kläder är kläder. Det kanske inte behöver vara könsbundet, utan att det också är, man får ha lite grann vad man vill ha på sig. Den här kavajen bredvid dig är från Max Jenny. Och jag kan tycka att det är, jag bar den här om dagen. Emma har lånat den också. Absolut. Så att det är också det. Att vi har plagg som faktiskt är plagg. Kläder är kläder. Det är inte, behöver inte vara manligt eller kvinnligt. Det tycker jag är kul. Ja. Och då, så båda ni två har haft den här. Skulle båda kunna ha knytblusen som är nästa sak som ni faktiskt har med här? Om vi tittar här lite grann. Är just, här är ju Sara Danius knytblus. Ja. Exakt. Och då ska vi säga att hon har designat den här knytblusen. Och överskottet från försäljningen, 1 000 kronor för varje såld knytblus, kommer gå till organisationen Glöm aldrig Pela och Fadime. Så att det är ju verkligen en god sak. Och vi ser ju det här symbolerna liksom. Det är ju kvinnokamp. Så Sara Danius har designat den åt Camilla Thulin. Precis, Camilla Thulin har sytt upp den. Ja, jag fattar. Ja, så ett samarbete däremellan. Ja, det är spännande ju. Ja, verkligen. Jätteroligt. Och så vill jag också återvända lite till Stand, för vi hann inte prata så mycket om dem. Ska jag byta plats med dem? Vi byter plats med dem. För de gjorde också en väldigt fin visning tycker jag. Och som sagt, lite sådär hypat varumärke som det snackas om också internationellt. Och de satsar mycket på läder, men också mycket på fuskpäls. De är ju kända för sina ytterplagg skulle jag säga framför allt. Som den här fantastiskt härliga pälsjackan. Vi såg det på catwalken i alla möjliga färgblock, färgställningar. Det var en väldigt också rolig, färgstark visning. Även om det var på ett helt annat sätt än, säg, By Malina. Då, som liksom var det här kvinnliga, så var det överlag skulle jag säga ganska mycket färg och roliga mönster på catwalken. Vill du säga något om den här lilla rackan kanske? Ja, men precis. Innan ni går över till den lilla rackan så måste jag bara säga så här. Nu när det finns så himla fina pälsar som är oäkta och liksom det är så otroligt accepterat så finns det känns som att det finns ju verkligen inga skäl att göra någonting annat än att köpa en oäkta. Jag håller helt med dig. Om man inte har någon super gammal som ändå bara hänger där. Mormors gamla på vinden, vintage. Men att producera ny päls, det är ju... Galenskap. Okej, berätta om väskan. Ja, för det var inte bara kläder vi såg den här veckan. Det var väldigt mycket accessoarer. Det var accessoarvisningar. Där modeller går och visar upp skor och väskor. Det här kommer från en installation på Bukowskis där Little Lifner visade upp sin vårkollektion. Alltså ett väskföretag, väskmärke. Som också är väldigt... uppmärksammat internationellt. Just nu och syns verkligen. Väldigt mycket. Och vårkollektionen var ju väldigt rolig. Vi ser, det är liksom randiga väskor, tycker jag är jättekul. Det var fina färger, roliga detaljer. Det är liksom väldigt klassiskt, men samtidigt en nytänkande twist på klassiker. Little Lifner. Lifner, vad roligt. Jag bara, Little Jinder, hon började göra väskor. Vi såg ju också en vintagevisning, vilket var ju fantastiskt. Att man verkligen, där fick vi ju återigen... Där fick vi faktiskt in det här med ett bättre hållbarhetstänk. Och det är återigen, glöm inte att handla vintage. Väl rutet. Det får sätta punkt för Stockholm Fashion Week 2018. Stort tack för att ni kom hit och gav oss lite inside information från den härliga modeveckan.